Varför ville du att jag skulle komma hit till dig idag? Jag hade hunnit bli rädd för att ge mig iväg ut. Det är ju en ny båt. Jag köpte båten i höstas och jag var ute bara ett par dagar med den då innan jag tog upp. Har du inte haft någon båt tidigare? Jo, jag har haft båt tidigare. Jag har haft en IF-båt och den har jag haft i 25 år. Så den var jag ju väldigt van vid. Den är 4 fot större och tyngre. Och så är den inombordare och jag är van vid utombordare. Mm. Jag var tvungen att ta upp båten en gång efter sjösättning för att reparera en genomföring. Och gjorde några dåliga tilläggningar. Där jag kom snett och jag var tvungen att backa ut och försöka hitta bojen igen. Och det jag bara vinglade omkring och tyckte att det var fruktansvärt jobbigt. Och de tilläggningarna har jag haft i huvudet och de har liksom blivit sämre och sämre beroende på hur lång tiden har gått. Ja. Liksom. Så du minns de som nu fullständigt katastrofala Totalt katastrofala. Liksom plaststrimlor av de andra båtarna runt omkring. Ungefär så känns det. Ja, precis. Ja. För det växer liksom i huvudet ju längre tid det går. Ja. Och så kände jag så här kan jag inte ha det. Nej. Jag har köpt en ny båt, en större båt för att den är mycket mer bekväm för mig. Och så törs jag inte ge mig iväg ut. Så här kan jag inte ha det. Men vad hade varit annorlunda om inte allt det här krångligt hade hänt? Om du hade liksom gett dig av på en gång. Då hade du alltså känt annorlunda. Då hade du inte varit lika... Nej, alltså jag hade varit modigare om jag säger så. Jag hade nog fortfarande tyckt att det var inte lika kanske. Men jag hade ju fortfarande tyckt att det varit annorlunda och tagit det lite försiktigare eftersom båten är ny för mig och den känns annorlunda. Men då hade jag momentum redan. Så att då hade jag ju liksom farten i mig. Det var bara att köra. Så det som gjorde att du blev rädd nu, det var helt enkelt att det blev ett avbrott i den här mentala idén om att nu ska jag bara ge mig iväg här och visserligen ny båt men det är klart det här kommer att gå bra. Och så blev det ett brott i det. Och det var väldigt, väldigt tungt att känna det på det sättet. Jag älskar ju att vara ute med båten, jag älskar att segla. Jag har inte varit ute med den här så mycket. Men jag älskar ju att vara ute på vattnet. Precis, och så plötsligt så blev det kanske inte helt stängt men det blev inte lika lustfyllt längre. Nej, det blev ju inte det. Nej. Det blev bara oro i det hela. Men blev det något bättre nu då när du har övat? Massor. Ja. Jo, för de övningarna vi gjorde idag, att backa med båten en längre sträcka och känna på den roderverkan som det gav. För det var ju ganska tungt att backa med båten och det tyckte jag var läskigt förut. Och göra många övningar mot boj. Men med all den kunskapen så får jag ju en större säkerhet. Nu tror jag att jag vet vad jag gör. Ja, alltså jag tänker på, du var ju väldigt tveksam till själva grejen att backa. Ja! I början här alltså, att nej men det är jätteknepigt och båten bara liksom åker hit eller dit. Men jag tror att vad som hände där var väl också att det blev lite avdramatiserat när jag sa att det är fullständigt normalt att det blir sådana krafter i rodret. Det är inget fel utan det är kanske för att du har ett stort roderblad som gör att det blir extra mycket kraft på det. Och då var det som att då tog du bara i hårdare och så var det inte mer med det liksom. Så här går det till att backa och så får man hålla i som tusan och så går det rakt. Jag tror att det är ju en del i det hela, så att säga, normalisera händelserna ombord på båten. Att det är precis så som båtar är. Ja. Och då anpassar man sig till det och tycker inte att det är skrämmande längre på samma sätt. Nej, precis. Ja. Så jag känner mig lite nöjd. Ja, vad bra. Vänta bara, du ska bli mer än nöjd innan vi är klara. Och just det att vi har repeterat, vi har gjort det under en längre sträcka, inte bara pyttelite sådär utan verkligen backat en lång bit.
både hit och dit och svängt lite grann och sådär och känt. Nej, det var väldigt, väldigt, Och väldigt även bra. den här övningen på bojen att göra många gånger tror jag är det som är A och O. Alltså att man måste, alltså som sagt, hur mycket har man inte övningskört med sin bil innan man börjar ge sig på vägarna? Eller hur? Alltså det är lika många gånger man måste göra med båten. Ja. Och förmodligen fler, därför att båten kan du inte stanna och bara tänka en liten stund. Utan du måste veta vad du håller på med hela tiden för du måste ha fart i båten. Precis. Ja. Så det är att verkligen ge sig den tiden. Nu ska jag öva 100 gånger. Ja. Och så gjorde jag ju en ganska bra tilläggning här Du också. gjorde ju en utomordentligt bra tilläggning här. Så att, och den kommer ju också komma med mig nu när jag ska ut sen och segla. Så nu har ju det senaste på minnesbanken är ju en bra tilläggning. Och tänk vad bra den kommer att vara nu när du har processat den. Den kommer ju bli så strålande. Den kommer att bli lysande. Ja men alltså, hur var den kan man väl Bara säga, guldstjärnor hela vägen. Precis. Ja men det är jättebra. Jag tycker vi slutar med guldstjärnor.